Hej och välkomna till Mammas garnrum. Jag heter Anna. Och jag heter Linnea. Och för er som har följt oss tidigare så vet ni att det här är Linneas första poddavsnitt. Mm. Det var faktiskt Julias egen idé. För hon sa det att jag, nu när ni sitter hemma och stickar hela tiden och jag inte är hemma, så kan vi inte hålla på och vänta utan kör ni och sen... Så är hon med när hon kommer hem? Precis. Så? Ja. Ja. Ska du... Jag heter Garntanten på Instagram och Garnmorsan på Ravelry. Ja, och jag heter Huxbyl på Instagram också, men också på Ravelry. Samma. Samma. Det är ganska smart faktiskt. Ja. Så smart var inte jag. Nej, men jag skapade dem ju båda typ samtidigt. Så va? Det var väl därför. Jag skapade dem båda samtidigt. Ja. Så det var väl därför det blev samma. Ja. Ja. Men... Och vad gör du? Eller alltså... Nej, vad har vi på oss? Nej, men jag tänkte inte. Nu måste jag kanske säga det. Vi har spelat in en gång. Ja. Men min man ringde och störde. Och vi vet inte hur man... Eller vi glömde att pausa, så det blev jättekonstigt. Ja. Ja, så grejen är att jag tänkte att du skulle passa på att presentera dig. Ja. Vad du gör liksom för andra vet det. Men du är så inne i din himla lista. Så, vad gör du? Ja, jag stickar mest nu, men jag har virkat en del tidigare och virkar fortfarande ibland. Mm. Ja, det är typ det. Så. Ja. Alltså hela anledningen till att du inte har stickat var att jag vill göra allting själv. Ja. Jag vill inte att någon hjälper mig, vilket är väldigt dumt ibland. Kommer du ihåg hur du började virka? Jag satt nog på YouTube och kollade på massa videos hur man gjorde. Jag tror att du var med mig på något stickcafé. Mm. Och det var väl någon som typ visade lite på en ruta, va? Eller något. Någonting så. Men sen, alltså jag får inte visa dig. Eller fick inte visa dig. Nej. Utan du gick ut på YouTube och började. Ja, precis. Och sen var det ju samma sak med stickning. Ja. Egentligen. Precis. Att du var rätt tjurig. För att det var så här, då fick du börja sticka. Och sen var du tvungen att vänta på oss på något moment. Och då typ ledsnade du alltid. Då var det inte roligt längre. Nej. Nej. Ja, nu ska du få berätta vad du har på dig. Nu ska jag berätta vad jag har på mig. Jag har på mig en Briton Stripe Sweater. Vad heter den? Säg det. Briton Stripe Sweater. Ja, där står det. Biklen. Nej, Briton. Briton. Alltså hennes R ser ut som, jag vet inte. Ja, skitsamma. Ja, och jag har använt Novita Sjöbröder. Undrar vem som har påverkat det här. Ja. Och den här tekniken, alltså virktekniken heter, alltså mossvirkning på svenska tror jag. Inte mossväv, mossvirkning. Jo, men det heter mossvirkning. Eller moss, ja, linnenstitch kanske. Linnenstitch. Linnenstitch. Det är en himla skillnad. Det är en himla skillnad. För mossvirkning är liksom bubbligt. Ja. Ja, men det, grejen är att virka med Sjöbröder, alltså ett sockgarn. Hade du gjort fasta maskor hade den ju stått som en typ strut liksom. Ja. Men den här är ju supermjuk verkligen. Ja, verkligen. Mm. Riktigt snygg är den. Ja. Ja, den kom ut förra hösten och jag var verkligen tvungen att beställa garn till den direkt. När den kom ut. Ja, den var helt ny. För den det kommer jag verkligen göra. Men det var ju lite den övergången för dig. För du virkade ju typ små grejer. Mm. Och sen när du började virka kläder så kände du väl efter ett tag att alltså att du ville variera det lite. Ja, för att virkning är att man ska sy ihop allting. Just det. Och så, inte allt va? Nej, de nya finns ju att man kan... Den här flerfärgsvirkade. Ja, precis. Då är det ju som en hel tröja ett. Men om man inte virkar runt. Ja, just det. Framåt just det. Och sen kom vi på en annan grej också. Det går åt så sjukt mycket mer garn när man virkar. Ja, det gör det. Så när du ska ha garn så får man ju beställa typ dubbelt så mycket. 4-5 nystan mer bara för att det är så jag designen. Nej. Ford Frills heter hemsidan och på Instagram heter hon så, men jag tror hon heter Grace. Grace någonting sånt på. Egentligen. Men vi skriver, jag vet inte. Alla hennes mönster är gratis på hennes hemsida, men man kan nog köpa dem om man vill. For henne, tror jag. The Frills. Ja. Ja. Precis. Alltså vi är ju sådana noviser på det här utan Julia. Så att, men vi skriver väl under. Ja, vi får göra det. Ja, Linnea vet jag har inte. Nej.
Ja. Jag har på mig min Trouville som jag stickade. Och jag insåg att jag stickade den för över 2 år sedan. Och det känns som att jag stickade den nyss. Jag kommer ihåg när jag satt och stickade på den här. Det var ju en Karl med stickerian. Och jag skulle ha med mig den här när vi åkte på stugsemester för ett år sedan på höstlovet. Och upptäckte att det var trasigt nere i såren bak. Slängde in den i skåpet och har inte använt den sedan dess. Vilket är jättedumt för att jag trivs verkligen i den. Och jag tycker att den är supersoft. Både Magasin 1 och Holst lite blandat så. Men den är den enda tröjan jag har tvättat i maskin. Jag tvättar ju alltid bara i ulltvättmedel och sen centrifugerar. Den här har jag tvättat. Och den är så mjuk. För jag tål rivigt garn i för sig. Men alla som har hållit i supersoft någon gång vet att det är inte mjukt. Men den blir så extremt mjuk när man tvättar den. Helt otroligt hur mjuk den är. Och varenda maska liksom la sig precis som den skulle och så. Det här är nog typ den bästa färgkombon jag någonsin har sett ut. Och jag köpte inte till någonting mer än bottenfärgen. Som är Sweet Pea Holst. Vill jättegärna sticka en till. Men är jätterädd att färgerna inte kommer bli lika perfekta. Jag vill göra en utan ränderna. Utan ränder. Mm. Vad händer om man gör oket och så gör man typ som loppor istället? Eller blir det för grilligt? Alltså det... Nej, det blir väl inte. Ja. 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 Ja, jag är jättenöjd med den. Sofie och Chera eller... Ja. Alltså det kanske är lättare att söka på Trouville. Ja. Jag kan inte minnas att det var något problem. Jo, de här plopparna. Så de gjorde inte jag. Så, utmaningar tar jag bort ur livet. Ja, så är det. Ja, när det gäller det här med färdiga projekt då. Så första gången i poddens historia har jag liksom ingenting att visa upp överhuvudtaget. Det betyder inte att jag inte har stickat. Men jag är inne i en sån här sockperiod. Sock- och vantperiod. Alltså jag kan ju inte säga nej när någon säger åh, jag vill ha ett par vantar, Anna. Ja, men då gör jag ju det. Mm. Och det är klart att ingen ska frysa om man känner mig. Så jag gör liksom vantar. Jag har inte ens ett mönster. Jag vet att det är så. Det här är mitt 47:e par vantar. Så att jag vet. Då kan man dem utan till. Ja, alltså jag bara stickar så många varv som jag alltid har gjort så. Och blir de lite för stora går jag ner till 4,5 och blir de för små så går jag upp till 5. 5,5. Så det har jag, det är det enda färdiga. Och så är det också så att när man stickar vantar så hinner jag inte fota dem eller visa upp dem innan de är vidare. Liksom. Så att jag har 0 att visa. Ja. Och du kan ju inte visa allt du har gjort. Nej, det skulle ta en hel dag. Ja. Nej, men nästan. Så du visar kanske upp lite av det senaste. Ja, typ under året i alla fall. Ja, sen lite från somras. Från som. Nu då. Mm. Ja. Börjar vi med varje. Som jag gjorde klart nu i höst. Mm. Det är ju våran andra flerfärgstickade Karl. Ja, du och som jag. Stickade tillsammans. Mm. Ja. För du stickade ju Flora, den visade jag i våras. Det gjorde vi i våras, ja. Och det här är varje av... Sara Nordlund. Ja. Och vad har du gjort för ändringar? Jag har inte haft gjort dubbelvit halskant. Utan gjort en vanlig. Funkar det? Eller blir den... Det vet jag inte, för jag har inte blockat den än. Så. Men den är lite, fortfarande lite hög. Men jag får ju... Fast jag tänker, titta här. Ja, precis. Den blockas väl ut. Det känns inte som att den kommer bli... Nej. Och mönstret var jättelätt att följa. Jag som inte är så van flerfärgstickare heller. Så nej, det men så här, det gick fort. Ja, väldigt. Och det är inte några långa flotteringar. Det som faktiskt är att i mönstret är 5:e och 6:e diagrammet skiftat. Ja. Så den här lilla här nere skulle varit emellan för att göra det lika luftigt då som det var här emellan. Ja. Men det är inte ändrat i mönstret. Mm. Men om man går in på Ravelry är det många som har påtalat det. Så det kan man tänka på om man vill göra den här. Och det är ju alltså, det är inte så att den är förstörd på något sätt. Men det är klart att det hade blivit luftigare om man hade tagit ett sånt litet mönster emellan de här kraftiga partierna. Så. Ja. Så att, och det är en kort modell. Mm. Så vill man göra den här men inte vill ha en tröja. Som, det här är ju liksom kanske typ en
klänningströja eller högmidjade byxordtröja. Mm. Då får man kanske tänka på ett nystan till eller något sånt, tänker jag, om man vill göra den lite längre. Precis. Du har ju gjort vanlig avmaskning. Ja, men jag tycker inte att det är... Det blir nog din nästa utmaning. Ja, att lära mig att maska av... För att den här är jättestretchig, så att du kan verkligen det här med att... Ja, men det hade varit kul för att det är så snyggt också. Ja, det är snyggt. Där. Ja. Så det måste jag lära mig. Novita sjubrödare är galet. Jag glömde säga det. Men nej, vi glömmer aldrig säga det. Nej, jag vet inte. Så, vad har jag sen? Eller vad säger jag? Ja, vad har du sen? Så. Sen var vi uppe i Norrland, Norrfällsviken. Eller vi bodde i Norrfällsviken och sen så åkte vi till ställena runt omkring, Umeå och Östersund, men inte Östersund, Örnsköldsvik och Härnösand. Precis, så då besökte vi Limmo. Och då jag köpte minihärvor där. För jag visste ju precis vad jag ville ha typ. Och sen när du hade stått där en stund så frågade de, vad gör du? Ja, men jag vilka? Ja, lite mina här. Jag tror det var hon som sa. Ja, sa det. Och sen tog hon fram mönstret som jag hade kollat på veckan innan och tagit fram garn hemifrån. Till att göra den. Och så tar hon fram mönstret och så bara, mina här, var kan du testa? Och så hade hon en skål. Ja. Och så började du plocka. Och då, men jag har några till. Och då tänker man kanske att hon skulle komma ut. Så. Då kommer hon ut med en jättelåda, så du kunde typ verkligen dyka ner och bara, den vill jag ha, den vill jag ha. Så jag var ju tvungen att lägga upp den på kvällen sen, när vi kom hem. Så att det är väskan Palma, ett gratismönster från Svarta Fåret. Och det var ju mycket roligare att virka med handfärgat garn. En enfärgad, precis. Det är klart. Och så köpte du en enfärgad. Ja, den gråa här. Som heter? Oskar. Ja. Ja. Så jag har ju beställt 24 stycken minihärvor nu för att göra en adventskalender. Ja. Alltså hon har köpt garnet och jag ska lägga i ordning det så att inte du vet. Precis, så jag har inte ens sett dem. Nej, du vet inte ens hur de ser ut. Det är bara jag som vet. Ja. Lite spännande. Och sen åkte vi vidare. Det vi tog en dag, så vi åkte till Vännäs först och sen åkte vi in till Umeå. Och då hos Perssons garn så köpte jag Tuckline. Det är den tjockare linen. Alltså jag kommer inte ihåg om vi har berättat om det i podden, för att Julia var inte med och då har inte hon varit så sugen på att vi skulle prata om den här resan. Jag tror bara du pratade om vad du köpte. Men när vi var på Perssons garn och vi kom in där så kände ju Caroline igen mig, men hon fick klura ett tag. Men sen när hon kom på vem jag var så gick hon igenom hela butiken och pekade på mina färger. Ja. Alltså det är inte så ofta man kommer in i en garnbutik. Och sen så i alla varianter av garn som hon visade så visade hon det i min färgskala. Och sen då när jag sa, fast nu idag ska jag köpa till någonting till Julia, för jag skulle ju göra hennes weekenderväst eller slipover då. Och då, ja men till Julia, ja men då passar den här. Alltså det är inte så vanligt att man får sån special hjälp. Så. Och så hittade du garnet som du hade sett fram emot och klämma på. Ja. Och det var? Tuckline. Från? Sandesgarn. Ja. Alltså grejen är att, Vadå? Nej, men alltså man får, du. Ja, just det. Ja. Du behöver få lite ord av Julia. Ja, det måste jag få. Och då släppte Victoria Snellman ett mönster på ett linne som heter Easy Chunky Top. Ja. I tryck linne. I tryck linne. Den här gjorde jag på 2 dagar. Ja. Den gick jättesnabbt. Ja. Du var ju lite nojig att den skulle bli kort. För liten. Och för liten. För liten blev den inte. Men du gjorde ju några varv till på resåren. För jag hade ju stickat klart och börjat på resåren. Så då blev det och den töjer sig som all linne. Ja. Men inte... Men jag tänker att den här, det är en ganska bra inramning på den. Ja, jo. Så. Ja. Alltså jag funderar på, jag skulle kunna tänka mig det här linnet om jag gjorde det längre och gjorde det med slits istället. Ja. Det här är inte för mig. Nej. Men det är verkligen precis samma känsla som linne. Jag är sugen på att sticka mer i det galet.
Ja, där är vi nu. en tulip av... Jag kan titta på det. Jag ska. av Bee Mandarins. Jag har gjort den här innan. Men vad är den här stickad i? Lama Soft är den stickad i, från Järbo. Du stickade den innan. Och den blev för liten. Men det var ju den första tröjan du stickade, va? Alltså, de pratade inte om de här du stickade när du var liten. Nej, jag typ sa att jag stickade fem varv. Ja. Nej, men den blev alldeles för liten. Mm. Så den... Men den här är ju perfekt. Revansch på den. Ja. Ja. Och det är ju så att jag har bytt, så att jag har ju mitt garnrum inne i Julias gamla rum nu. Men vi har lämnat sängen så hon får komma hem. Ja. Och då satt ju Linnea där, för jag rensade ju ganska ordentligt när jag bytte. Och när det kom garnmängder, tröjmängder av någonting som hon kunde tänka sig, så sa hon, ja men jag kan ta det. Så vi la upp den här dagen efter, så det var ju inte så att det fick ringa länge. Nej, verkligen inte. Nej. 4,5 härvor använder du till hela. Precis. Så det kan ju vara ett tips för Lama Soften. Ja. Om man har det från Järbo. Mm. Så. Ja. Det gick ju jättesnabbt att göra. På stickor 5. Ja, det gör det ju verkligen. Och det är så den var på stickor 4. Alltså, jag vet inte. Jag vill ju göra en sån, men sen, alltså kroppade tröjor och jag är inte... Du får sticka den längre. Fast nu har jag alla mina klänningar. Ja. Det är snyggt med kroppat när det är lite klänningar. Mm. Så, då kör vi sista. Sen har vi satt upp. Sista. Nej, inte sista färdiga projektet jag ska visa er. Ja. Jag tror du har sett hållet. Och det, i våras så hade ju garnbutikerna i Jönköping, Knuten Garn, Garnhyllan och Agdas Textil och Vilko Stickmaja hade ju garnrally. Man skulle köpa på varje ställe och få man med en utlottning. Mm. Och Linnea, det var din första resa när du hade börjat sticka. Så du var ju liksom ute efter... Och, innan har ju du åkt runt och köpt typ 2 nystan, för jag kan ju virka några rutor typ. Ja, oh, precis. Så du baxnade lite för priser och så. Mm. Så att jag fick typ tvinga henne att köpa garn. Ja. Och då köpte du det här garnet som är... Tencel Blow av Svarta Fåret. Tencel Blow av Svarta Fåret. Och tröjan är Monica. Mm. Ett gratismönster från Svarta Fåret. Ja. Ja. Jätte lätt att följa. Jag som aldrig har stickat en tröja helt själv. Och det här var första du stickade från. Man förstod verkligen allt. Och det var verkligen sådär att det nästan kliade fingrarna för mig. För jag menar, ibland när hon satt såhär, ja nu måste jag googla på, och så sitter man där och bara, jag vet, jag kan svara på det, men jag får inte säga någonting. Nej. För att du verkligen skulle göra den. Så. Och du köttade ju typ armarna de första dagarna på Norrlandsresan i somras. Ja, för jag gjorde klart kroppen på vägen upp. Du har så sjukt fina projektbilder på den, för vem har tagit dem? Ja. De bästa blev ändå för att jag hade en ny mobil, så jag visste inte att jag gjorde live foto eller vad heter det. Dubbelvikt halskant gjorde jag sen. Det var inte det först, men sen var det dubbelvikt. Men du säger att jag ska gå in på det. Ja. Så du gör det. Ja, men samtidigt som jag pratar. Alltså när jag skulle ta projektbilderna så visste inte jag att det fanns sån här typ, vad heter det? Alltså live-kamera eller något, nej. Jag vet inte. Så att grejen var att det blev skitfina, för hon så här rörde sig lite så fladdrade håret och så. Men de kan man ju liksom, ja skitsamma. Ja. Så kan det gå. Men det är ju din första tröja. Mm. Och du fick öva på det också, eller? Öva? Över. Ja, jag fick öva på det, men jag fick 2 nystan över. 2 nystan över. Mm. Och då köpte vi nog precis som det stod i mönstret. Ja, men jag vet inte om jag gjorde den lite kortare, fast den är ganska lång. För den ska ju vara oversize också. Mm. Men jag tycker att det är jättebra oversize tröja. Yeah. Men det måste vi ju kanske, alltså ja, det här med blåsta garner. Mm. Tencel Blow, Järbo, Lama Soft, Coos. Vi blir så här, hur ska man blocka dem? Hur mycket vågar man tvätta dem? Jag sticker ett i Drops R, den tvättar jag 15 minuter. Alltså nu såg jag, för jag tvättade den i förrgår, att den hade tovat sig lite. Mm. Men inte så att det inte går. Det är bara att liksom maskerna har gått ihop mer. Inte att den har blivit mindre. Vad är det? Vad skrattar du va? Den har trillat ner så här. Ja, men... vad är det som på att trilla ner? Jag vet inte. Nej, men vi vet inte hur vi vågar tvätta det. Och jag stickar också en teststickning nu i Tencel Blow. Och jag vet inte hur jag ska tvätta det. Ja, så det kan ni få ge tips om. För jag vill ju sticka mer i det här. Ja, vi har väl redan garn till mer.
I både kos och tensilblow och annat. Ja, blåst. Det tycker jag om att slicka i blåskan. Ja. Jag tycker att det blir snyggt. Pågående projekt har jag mycket. Och du pratar. Och det är nog lite för att jag, när jag blir lite stressad och så lägger jag upp och lägger upp. För jag är egentligen monogamstickare. Jag brukar ha max, liksom typ, ja, men om jag då får beställningar på vantar så brukar jag ha vantar igång och ett annat. Och nu har jag 8 projekt igång. Bara av det här lades upp igår liksom. Så det är inte så himla smart. Men jag testar Knitting Lottas vantmönster för första gången. Vilket kan vara bra eftersom hennes andra bok är på väg till mig. Och jag har inte stickat något av henne. Men nu har jag gjort såna här lagvantar. Och jag behövde ha en diskret Djurgården. Vad ska man säga? Ja, jag tänkte att jag ska ha en detalj i Djurgården. Jag är inte någon supporter, Djurgården supportare så, mer än tillfälligt ibland. Ja. Så jag har 2 i min bekantskapskrets som blir glada när jag stickar Djurgården. Resten, jag gillar det inte. Mm. Men i alla fall, hon har gjort såna här vantar nu. Lagvantar, Hammarby, AIK, Malmö FF, Göteborg och Djurgården då. Så här är framsidan och på baksidan så står det en av deras ramsor. Många har pratat om att hennes mönster är att hon har många maskor. Jag har lagt upp 80 maskor nu. Och vanligtvis har jag inte mer än kanske 60 när jag stickar vantar. Men hon skriver ju det i sina mönster. Hon vill få plats med mycket och då måste man ha många maskor. Jag stickar mina på tynn pergynt. Och alltså långa blir de. Tycker jag. Inte stora. Men inte stora. Mm. Nu kan det vara, det är långa flotteringar och jag övar på att bli bättre på det, så det kanske är därför, men den här är inte... Det är ju inte fult. Nej, den är inte stor. Så tynn pergynt, jag rekommenderade ju det förra avsnittet också, då stickade jag livmodervanten. Det är verkligen ett jättebra vantmönster. Eller vantgarn, vantgarn. Jag vill testa det garnet. Vi funderar ju på en tröja, men i väntan på det så... Sätter ut färgerna redan. Men det... Stickar jag... Jag är ju inne på vindröd tröja eller marinblå. Och, så att jag har ju alla färger hemma om jag vill testa till en sån tröja. Men Knitting Lotta, hon har gjort så fina... Hon har gjort någon vante nu om Ukraina. Och sen gjorde hon någon om... när den här abort... Att, abortfrågan kom upp. Så det är verkligen fina vantar. Om det är också då att man ska få, kvinnor ska få välja själva. Så, så att hon ja, de är ju, det tar lite tid, det är lite meditativt att sitta och jag menar, det här har jag gjort på jättelång tid och repat några gånger för att jag tyckte det blev fult. Så det är inte, för mig tar det tid, men det är ändå lite coolt tycker jag när man ser bokstäver växa fram så här. Ja, tynn pergynt alltså. Ja. Och det, är inte, det har ju inte funnits så himla länge. Det kom i höstas någon gång. Ja. Jag har lockat på mig vantar. Vanten Skogsros. Av Hildur Julia. Eller ja, Julia. Ja. Ja. Jag fick mönstret och garnet förra året. I födelsedagspresent. Eller detta året. Ja, detta året är det ju. Men ja. Det är ju så länge sedan. Ja, det är så länge sedan. Ja. Ja. Stickat i Rama finull. Det är din första flerfärgst. Jag trodde att jag var tvungen att gå upp, eller gå ner i, gå upp i stickor för att jag stickar så pass hårt när jag stickar flerfärg. Mm. Men jag gjorde inte det. Nu kommer alla säga så här, men det är ju trauma. Så att det är därför som, det, som du inte behöver gå upp i stickor. Men alltså jag tycker mönstret att insida är så snyggt. Du behöver blocka dem. Ja, det behöver jag. Men jag måste göra klart den andra också för att göra det. Ja. Ja. Den har fått vänta lite nu för jag har lite annat på. Ja. Ja, men den ska bli klar innan det blir för varmt igen. I alla fall. Ja. Så. Och jag la upp tröjan Isländer. Ja. I storlek L här. Och det är från Rauma. Från det här häftet. Rauma klassiker till hela familjen 365.
Och det är mönster till barn, dam, herr, och det är lite andra mönster också utöver isländer i den. Verkligen ett prisvärt häfte, tycker jag. Jag tror inte jag betalar mer än 80 kronor eller någonting. Och det är jättemånga mönster. Jag beställde från Limo. Och så stickade jag kroppen, meditativt mönster, nallen och vita. Ja. Började på ärmen, stickade klart hela ärmen och sen när jag skulle börja på nästa tänkte jag, varför ligger det ett par treor här? För den stickas mudd 2,5 och resten i 3,5. Då har jag stickat hela ärmen på treor. Och det här är liksom en L-ärm. Nej, det är det inte. Sen vet inte jag om det är en, alltså att det ska vara smala ärmar, så att det kanske inte bara handlar om ett par centimeter, men jag har ingen aning. Och när man stickar nerifrån och ska sätta ihop, jag kan inte kolla heller. Så, och alla som har stickat med vitt och svart vet ju att det svarta fäller ju oftast. Så vad händer om jag stickar om den här? Och så kommer jag ju komma i ofas om jag stickar på större stickor. Och då vet inte jag om jag kan använda det här garnet. Så nu är jag valet och kvalet. Ska jag bara köra på och sticka nästa ärmar på ett treor och hoppas att det räcker till min son som har medium. Och kan, att han kan ha en hoodie under. Och sen låtsas som inget. Eller måste jag sticka om båda ärmarna? Och i så fall räcker garnet jag har? Eller blir det dassigt om jag återanvänder garn? Jättetråkigt, för att det är verkligen ett jätteroligt mönster. Men just nu så vill jag inte, nu bara ligger den. Ja. Den kommer ju bli ett UFO i åtminstone ett par månader, tror jag. Ja. Har du? Ja, du har på. Ja, jag har pågående. Så, den här har också fått ligga lite nu kan man ju säga. Inte blivit gjort på. Lite annat som är roligare. Ja. Det här är Cumulus av Petit Knit. Tror alla vet vad det är för mönster. Ja. Ja. Två trådar var här. Jag har gjort ärmarna för att jag vet inte hur mycket garn som går åt. Just det. För jag beställde det här för jättelänge sedan. Så nu är väl tanken att du ska göra V-ringningen innan du gör kroppen. Och det är där jag har fastnat. Mm. Du stickar ju i Rauma... Plam, tror jag. Mm. Plum. Ja. Plam. Och det är faktiskt fler, fler. Det är fler meter på ett sånt 25-gramsnystan än andra. Mm. Det är 250 meter, tror jag. Mm. Är det inte det? Det ligger inte i klassen. Klassen. Här. Jo, det är 250 meter istället för, är det inte 210 eller 225 eller någonting som brukar vara. Så det är några meter mer på det. Och det är supermjukt. Ja, det måste jag göra klart. Ja, det måste du. Ja, jag har gjort den innan. Mm. I lila. Ja. Men den var ju så nöjd med raglan. Men det var ju typ också en sån tröja när ni satt och sa, gör det här. Mm, precis. Mm. Den tog också lite tid. Ja, det kan man säga. Ska jag ta tag i den där? Ja. Måste jag göra. Ja. Oj, nu är det jag. Mm, vad har jag på gång med? Ja, men alltså jag har inte stickat någonting på almuesjal som jag visade förra gången. Jag har inte stickat något på limodervanten. Jag har inte broderat någonting. Och sen i veckan nu så släppte ju Wool and Beyond sin nomadjacket. Eller nomad. Ja, vi skriver här under sen. Och jag beställde Campus 3-trådiga till den. Mm. Och har kommit så här långt. Det är liksom en jacka som är sån här honeycomb-mönster på hela, eller stickning på hela. Men man har ett sånt här bakpå. Nu visar jag fram. Men man har en sån liksom, vad heter det? Ok. Mm. Bakpå i dubbelstickning. Och det är så långt jag har kommit. Den är så snygg, den jackan. Ja, verkligen. Och Campus hade ju många fina färger som helst. Ja, jag är sugen på att köpa. Men jag ville ju ha en som jag kan ha till alla mina sjalar. För att oftast så här, åh, nu har jag en massa sjalar. Nej, då var den randig och så har jag en rutig jacka. Eller så var den rosa och så har jag en vinröd. Nej, men det går inte. Så att nu blev det i grått då. Så, den har ju inte hänt så mycket på, men ja, alltså jag började ju igår på den. Ja. Ska jag vidare då? Jag har testat att göra sockar nu senaste, för att jag ville, vad heter det? Jag behövde ett par sockar
Till bandy, ja. Till bandy. Frös när du var med mig. Ja, precis. Mm. Så jag har gjort första här. Det är vanliga ragg. Du vill ju också lära dig sticka två upp. Ja, så precis. Det har du ju gjort. Det har jag lärt mig. Mm. Det var inte så svårt. Jag tror det var svårare än vad det var. Och sen lärde jag mig mur i helm. Just det. Ja. Lärde jag mig när jag var på väg till Göteborg. Ja. Yeah. Det var inte så svårt heller. Nej, den här tog ju typ en du dag. Du stickar i hjärtegans raggsaksgana. Ja. Ragg heter det. Ja, 50 grams nysta. Mm. Så, ja. Men du använde du... Du lämnade lite, va? Ja, lite på... Eller jag delade upp det andra i två. Och sen så var det lite, en liten slatt över. Precis. Så, ja, nästan 75 gram gick då åt pannsaker då, tror jag. Ungefär. Eller matten, knappt. Ja. Mm. Ja, just det. Precis. Så jag har börjat på nästa. Men det är inte så mycket att se. Alltså, nu tog jag fram den här. För att... Nej, men jag skriver varje vecka vad jag har för pågående projekt. Mm. Eller... Och det här är ju inte ens ett pågående projekt. För jag vet inte om jag har stickat på den ens på hela året. Men det är ju min memory blanket av George Nicholson. Och jag vet inte varför den inte blir av. Men jag bara lägger till fler och fler. Nu fick jag över när jag gjorde Jessnits teststickning då på hennes Cozy Comfort. Och då lade jag till den och den kommer också bli jättefin i den här filten. Men den blir liksom inte av. Och det är jättetråkigt. För att jag tycker ju om den. Men nu tänkte jag att nu visar jag den i podden. Så kanske jag... Den ska den följa med liksom. Jag började på den. Jullovet förra året va? Nej. Var det inte förra hösten typ? Nej. Nej, det var nog i julas. Ja. Som jag började på den. Men jag menar, den har ändå hängt med i ett år nu snart. Den är jättefin. Ja, så att det är... Ja, nu tar jag fram den. Så att den här måste få lite kärlek. Så. Dock ligger den ju i en väldigt fin korg så. Men det kan ju vara kul att få den färdig också. Sen har jag en julklapp här. Men hon kommer antagligen inte se den här. Så att jag kan visa den. Det ska bli en Hogwarts House cardigan. Och den finns i Harry Potter, första Harry Potter-stickboken. Tanya Gray, nu heter hon Tanya. Ja, det måste det vara, tror jag. Men det är lite svårt att visa den, för jag har precis börjat på... Om man sticker den fram och tillbaka, liksom. Ja, egentligen. Egentligen ska man sticka den i delar, men du stickar ju hela. Vi stickar. Du stickar ju upp till armhålet ihop i alla fall. Så kan jag hålla upp den lite. Och du stickar i... Nästa sjubräder. Ja. Ja, men de hade ju verkligen perfekta Gryffindor-färger. Ja. Så den måste jag se till att få klart. Ja. Men det är sen stickar jag en teststickning åt Maiken Maskar. Och jag får inte visa den. Men jag tycker ändå att det är på sin plats att bara berätta att Maiken är ju fantastisk på att göra mönster. Jag har ju stickat Jiddes mössa och jag teststickade en annan grej åt henne i somras. Och det är, alltså det är så pedagogiskt och så fantastiskt när hon gör mönster. Och de få grejerna som man kanske vill påtala, det är liksom en sån här typ liten miss i mönstret liksom. Och ja, om ni inte har testat hennes mönster, jag har ju verkligen bara teststickat nu och gjort mössan. Men mössan var också sådär, jag tror jag gjorde den på en kväll. Jag tycker om sådana där mönster när man bara kan sitta och mata på liksom. Och inte behöver anstränga sig så mycket. Så titta på hennes Ravelry, hon har ju lite mönster innan. Och så vet vi ju också att det kommer fler då. Och det är ju bra. Ja, det var det, kära tid. Alltså, uppenbarligen... Nej, du har en grej till. Jag kom på det, jag har glömt bort det också. Förlåt. Jag ska ta fram två stycken här för att jag behöver inte visa allt. Så. Jag var ner mot Ystad, Skånehållet i somras, över en helg. Och då åkte ni förbi Klippan. Så då, jag bestämde mig för att jag ville göra en mormorsutfilt. Jag hade sett, min mormor har den i stugan. Mm. Tyckte att... Jag blev väldigt sugen på att virka mormorsrutor. Sticka virka mormorsrutor. Så att jag köpte 6 stycken härvor. Mm.
tror jag. Ja. I de här färgerna har jag visat 2 stycken. Det är fler än så som jag har gjort. Men jag visar 2. Med de färgerna som är. Det är ju sådana typ vintage färger på allt. Ja, precis. Planen var egentligen inte att jag skulle virka dem i de färgerna. Men när jag kom dit så... Nej, för du hade ju, för den mormor har det är ju typ i klara färger med svart botten. Ja, fast jag ville inte ha så, jag ville ha det ljusare. Men jag visste inte att de där färgerna det var de jag skulle välja. Så, nej, så det är lite en överraskning när man kommer dit. Vad som finns och inte finns. Och du tyckte att bara, det finns inga färger. Så kom hon hem med de där. Så bara, om man nu tittar på min Troville då va? Så, nej, skitfulla färger Linnea. Ja, verkligen. Så, och sen det vita är något gång jag hade hemma. Som jag fick ut. Ja. Precis. Så den lär väl ta sin lilla tid. Men den... Fast ändå inte. Ja, det är gjort typ, vad var det vi sa? Det var 12 rutor på bredd. Jag har gjort 24 rutor nästan. Ja, så du är 2 av... 22. Du har ju gjort typ jag en... Alltså jag menar, det gick ju fortare än vad du faktiskt... Ja, men jag har ju suttit och ritat upp alla. För att jag måste ha någon form av kontroll oavsett. Ja, även för att det ska vara lite så här... Jag tror att det är det som gör att jag inte stickar min filt. För att där bara började jag sticka random. Och sen efter ett tag så kan man inte sticka random. Och då blir det jobbigt. Ja, men nu har vi visat allt som vi håller på med. Eller som vi ville visa. Jag har ju mer. Jag är till och med, jag kan inte visa det. För att... Nej, det kan du inte. För att... Precis, för han tittar. Ja. Men det är bara som vi kanske... Vi pratade att vi skulle kolla vårt bingo, men jag har inte ens tagit med mitt bingo. Jag tror vi tar det nästa gång. Vi tar det nästa gång, för att jag kan ju säga att jag har ju börjat sticka mer än vad jag har virkat. Och det är ju bara virkat på det. Och jag... har 12 på mitt bingo. Mm. Och en av dem kommer jag inte sticka för att jag har repat det. Det kommer aldrig hända. Men annars har jag faktiskt lyckats hålla mig till mitt ganska bra i år. Men vi tar det nästa gång. Ja, det gör vi. Men det vi kanske ska säga, vi ska ju åka på sy- och hantverksfestivalen i Stockholm. Ja. Och det ser vi fram emot. Vi åker upp hela familjen, men killarna åker in till Stockholm på lördagen. Ja. Så vi är på där på lördagen på förmiddagen. Det vore ju jättekul om vi träffar några av er. Ja. Som vi i alla fall jag har skrivit med en del av er i olika sammanhang och så. Så det hade ju varit jättekul att träffa er där. Jag har inte varit på mässa sedan innan pandemin, alltså hösten 19. Och det ska bli kul. Jag för länge sedan var ute och tittade på utställarna. Men jag har faktiskt glömt vilka som kom. Jag tycker bara det ska bli roligt och bara gå runt. Och, för det var så länge sedan också. Jag borde inte köpa garn, men jag såg att det var många som köpte annat när de var uppe i Umeå. Och jag tänker att det borde vara lite samma utställare. Så att jag tänker att jag ska titta på lite andra saker än garn. Och du lär väl titta på garn? Ja. Du äter ju garn just nu. Ja. Typ. Jag ska ju titta på en härva till min julkalender. Just det, det måste du göra. Men grejen är att du har ju nästan bara garn som är till ett projekt. Jo, det så vi också har det. För annars så blir det ingenting av. Men du, alltså allt det här Linnea har visat nu har hon ju gjort sen i somras. Ja. Så, Varje, cumulus, sockan och den pågående koftan där. Allt det har du ju gjort under den senaste månaden. Ja. Det är sjukt. Ja. Ja. Men det här blev inte så långt avsnitt. Nej. Men vi återkommer. Ja. Ja, det gör vi. Ha det bra. Ja. Tack för att ni tittar. Hej då. Hej då.